Jag till snus och tröttna pågår. Knallade in på en hjärnan eller köpte mig en kofot. Då tänkte jag så här i natt så ska jag förändra min situation. Sen får det gå i fan det vill, tänkte jag. Det enda som vart förändrat det var tiden. Ett tag efteråt så var det en domstol som dömde ut 3 år och 6 månader. När de gjorde det då var jag jävligt trasig. Men när jag hade sett att de jobbat med deras idiotjobb i 3 år och 6 månader. Ja, de muckar som rena nerver och akut. Det har gått många år sedan dess. Jag sitter på hall. Här på hall är det bra, tycker jag. Lite när de står i fönstret så skrattar de och så säger de: jag kommer komma alldeles hem. Känns de mig fan precis som att komma hem när man kommer tillbaka dit. Så går jag ner i förråd och hämtar upp mina prylar som jag ställer dit i den här muckan. För jag vet ju, det är bara en tidsfråga varje år. Så går jag och pryder upp min lilla cell. Det skulle ni se förresten. Den ser ut precis som ett rum hemma hos er. Men får ni jävligt varmt i rummen? Ja, då kan ni öppna fönstren. Det kan inte jag. Det är jävligt jobbigt i alla fall. Massa järn och skit. Jag har många polare på den här avdelningen. Ja, jag har bott här länge. Jag brukar ha samma cell varenda jävla gång jag kommer tillbaka. En polare som jag hade där, han heter Slampen. Han var en, han frös ihjäl han för ett par år sedan. Han har förresten gjort en dikt om Lasaron heter han. Han ska ta en för sig. En annan gubbe som går är det gubben Sparr. På äldre dag så har han blivit en riktig storskojare, den här gubben. På 14 år så har han inte varit uppe i en rättegång. Men på de 14 åren så har han sett att det är 11 år nere på hall. Kostat den här staten i Röntal 500 000 kronor. Vet ni vad han har snattat för dem, va? 1750 kronor. På 11 år alltså.